Sveriges åkeriföretag är åkerinäringens branschorganisation. Vår viktigaste uppgift är att stärka konkurrenskraften för våra medlemsföretag och att representera dem hos beslutsfattare, hos politiker och hos myndigheter, så att de när de fattar beslut om våra näring vet under vilka villkor vi verkar. Fair Transport är ett ställningstagande för sunda transporter från sunda åkeriföretag. Det handlar om att köra trafiksäkert, tänka klimatsmart och ta ansvar för sitt företag och för sin personal. Det där gör våra medlemsföretag redan idag, men vi menar att det finns ett behov av att påminna transportköparna om det här. Att det är viktigt att göra rätt val. Bra val måste löna sig, både för den som köper transport och för den som säljer. Fair Transport behövs därför att i våran bransch är priserna extremt hårt pressade. Den här prispressen gör att det växer fram en marknad av oseriösa företag som inte alls levererar transporter med de kraven vi tycker att man kan ställa. Det är företag som inte kör trafiksäkert, som inte tar något miljöansvar och som erbjuder sina anställda helt oacceptabla villkor. Den här negativa spiralen, den vill vi bryta. Därför menar vi att det behövs Fair Transport. Sunda transporter är transporter som är hållbara ur flera perspektiv. Det är transporter som framförs trafiksäkert och miljövänligt, som körs av förare som mår bra och har rimliga arbetsförhållanden och som utförs av åkerier som får rättvis betalt för det goda arbete de utför. Det blir bra för både oss, för våra kunder och för hela samhället. Med Fair Transport hoppas vi att branschen, både köpare och säljare, tar ett större ansvar för sunda transporter och inte bara ser till lägsta pris. Idag är vårt samhälle helt beroende av lastbilstransporter. 80% av alla transporter av inrikesgods sker på lastbil och det kommer inte att bli mindre. Därför är det ju viktigt att transporterna sker på bästa möjliga sätt. Det är det vi menar med Fair Transport. Något annat är inte hållbart.